Tjena som är det en video idag spelar jag här på Kattcraft. Ja, jag är själv tyvärr. Så vi ses snart. Tjena tillsammans, det var It's Cat här och oj, nu har vi sönder spanen. Oj. Ja, idag spelar vi på Kattcraft. Min kompis server, så där är alla stuffs. Det är jag, It's Cat, som är head owner, och Adam är då owner. Sen så har vi Ossis som är co-owner, och sen Majsen som är head admin. Så jag ska länka alla de här kanalerna i och förresten, jag ska bara klämma in en sak här mellan när jag pratar om staffsen. Jo, alltså gå och prenumerera på oss, så de har många prenumeranter, men om ni inte gillar dem så prenumerera inte på dem. Så att ja, jag kommer länka alla i description, så vi hörs i beskrivningen, förutom min egen då. Och jag har ett skin som jag gjorde just för att det kändes bra. Oj, nu är vi sönder spån så jävla mycket för att, ja, men jag hade bara tänkt säga att vi har ganska många typ, vad ska man säga, plugins, och vi håller fortfarande på att jobba på servern. Men ja, så jag har till exempel slash flyfins, fast det är inte till alla, så nu kan inte jag flyga även fast jag är kreativt. Så, men jag hade tänkt att visa alla warps. Så det finns warp, så har vi byggtest, kanske spawn och survival, så vi ska gå till survival. Oj. Jag trodde det skulle funka, men nej, det gjorde det inte. Så då har vi här i survival. Så det här är liksom survival, ni kan göra vad ni vill här. Det är som vanlig survival. Och då ska vi gå big test också. Oj, men så då är vi big testa. Här är big testet där vi testar om någon ansöker till exempel till builder, så ja, då ska vi se hur bra de är på att bygga det här inne. Och här är vi bara några commands vi gjorde. Det är jätteroligt här, kolla. Till exempel vet jag inte vad det här var, men vi höll på lite med att trolla med commands till spel som joinar, till exempel att Simon Sigge joinar. Wow. Även fast han nu har slutat med YouTube typ. Awkward. Men ja, jag ska läsa igenom reglerna också. Så hittills har vi inte så många regler. Och vi har inte jobbat på servern på typ flera månader. Men det här är... Oj, nu är precis tillfälligt borta. Oj. Regel 1 är att man får inte hacka, sprida reklam eller vara dum mot staffs. Eller ja, vara dum. Och så ska man inte gnälla om att bli staffs. Och det viktigaste av allt, ha kul. Har du inte kul, då blir du bannad. Nej, jag ska. Men ja, och så har vi staffsen här. Ja. Så vi har inte gjort så mycket här, till exempel saker. Så jag ska visa några kits som finns. Det finns kit. Det här är alla kits, men man får inte ta allting. Ser vi att någon har cut power som inte är med i katt då. Till exempel här har vi cut power 2. Som vi behövde döpa om, göra en ny cut power för att man inte börjar med en pil. Och då har vi gjort ganska mycket. Så ja. Och då kan man... Då har vi också kanin. Som va? Varför?
Jag trodde det fanns. Kanin Power var det. Och så har vi katt också som är det. Det är samma fast det är bara en förkortning. Så då har vi kanin Power. Ska jag skriva en punkt där så att kaniner clear mitt inventory. Så då har vi kanin och det är exakt samma saker bara att de heter kanin. Och kanin har tyvärr inte samma saker som vi i katt har. Men vi katt är liksom, vi är en klan på Skype och allt. Och vi tycker om att hänga med varandra. Eller hänga och spela med varandra. Jag har aldrig träffat oss i som majsen. Så jag hoppas många av er kommer joina servern för att vi kan bara 12 spelare inne nu, men vi ska sen fixa så att det kan typ vara, vad ska man säga, 100 spelare inne. Så testar vi igen, alltså vi ska typ fuck that. Men jag hoppas ni gillar den här videon. Det var bara en liten informationsvideo. För jag hoppas att ni gör det, för då kanske några av er kan joina servern också. Så jag måste bara säga en sak då. Vi hörs i nästa video, så hej då!